Det var en gång tre bockar som hette bockarna Bruse. En dag så får de ett brev att de måste börja skolan. Varför då? Undrar det minsta. Det är för att vi ska lära oss att läsa och skriva, sa mellanbocken. Men skolan har ju fått en ny rektor. Vem kan det vara? Det här är en fantastisk fortsättning som ni säkert har sett några gånger. Det finns ju flera böcker om bockarna Bruse. Och här börjar de alltså i skolan. Och såklart så dyker ju en viss karaktär upp som de stöter på under flera gånger i de här böckerna. Den här boken är mycket rolig, tramsig och den håller för många omläsningar. Vi har säkert läst den 30 gånger hemma. Jag har fortfarande inte tröttnat på den här. Så kolla in den här underbara boken Bockarna Bruse börjar i skolan.